I morse gick jag upp klockan 04:45. Brukar inte gå upp den tiden, föredrar att sova då. Och jag tänkte att jag skulle skriva ett vloggmanus på morgonen, men jag orkar inte. Så detta får bli en väldigt improviserad vlogg. Jag hoppas att det kommer bli någorlunda bra i alla fall, vi får se. Så varför gick det upp så satans tidigt då, undrar ni? Jo, jag skulle vara med i TV4s Nyhetsmorgon. Wow! Jag fick både studiosmink och de fixade mitt hår. Behöver inte tänka mer på det på hela dagen. Ding! Och varför var jag då med i TV4s Nyhetsmorgon helt okristligt tidigt denna morgon? Jo, vänta. För att jag blev årets vloggare på Guldtuben 2015! Fy fan vad häftigt detta är. Alltså shit. Nu har jag 2 såna här. Nu har jag en från förra året och så har jag en helt splitterny som inte är full med massa fingeravtryck. Det blir jättelätt fingeravtryck på de här. Det är inte så bra. Hur fan tackar man för något sånt här? Jag vill bara säga 1000 tack till alla som har nominerat mig. 1000 tack till alla som röstade. Ni är sjuka i huvudet. Det var så jävla många andra ni kunde rösta på. Så många bra ni kunde rösta på. Och så röstade ni på mig. Det känns jättebra. Jag är så fruktansvärt glad. Tack! Om vi ställer den här lite åt sidan där så tänkte jag att vi kunde prata lite om Guldtuben idag. För det kommer ju ingen annan göra på sina kanaler den här veckan. Och jag har hittat några adjektiv. Jag tänkte att vi drar en liten sammanfattning av Guldtuben med dessa adjektiv. Okej. Smart. Bra. Jag kom på dock att vi börjar i en helt annan ände. För att jag vet att det är många som är nyfikna på vad jag hade på mig. Här är en bild någonstans. Den här! Min paljett jumpsuit. En vit bolero kavaj-ish, jag vet inte riktigt vad det var. Och rosa skor. Fan alltså, någon borde ju nominera mig i årets fashion 2016. För jävlar vad den outfiten var en outfit. Nu blir det inga mer kläder för det här är ingen kanal. Men okej, vad har vi färdigt till? Ska jag skriva ner lite kanske? Kan vara en plan. Okej, nu! Vi börjar med, vad var det finaste med Guldtuben 2015? Det jag direkt tänker på när jag tänker på vad det finaste med galan var, så är det William Spets och hans öppningsanförande. William Spets var konferencier. Jag har aldrig sett honom göra några konferencierjobb innan, men jävlar vad duktig han var. Han kom in på scen, han tog emot folkets jubel och pratade sen i kanske 5 minuter om YouTube och vad det är idag. Han skojade med folk i publiken, drev lite med att vi bara sitter framför datorerna. True. Men han fick ändå med den här värmen och ödmjukheten och jag satt där och kände verkligen att hur fan vad glad jag är att jag är en YouTuber. Så himla fint. Okej Klara, vad var det sjukaste med Guldtuben 2015? Det sjukaste måste ju varit, och det här tänkte jag förra året med, alla fans som stod utanför. Vi kom i en taxi och vi kom inte ur taxin för att folk omringade bilen. Jag har aldrig känt mig så mycket som Justin Bieber i hela mitt liv. Och alla bara, jag fattar, det är så konstigt. Utan tvekan det sjukaste med Guldtuben 2015. Okej Klara, vad var det coolaste med Guldtuben 2015? Alltså allting. Och så var det jävligt coolt att jag vann också. Jag kan inte fatta att jag äger en guldtub. Och den ska stå där. Okej Klara, vad var det roligaste med Guldtuben 2015? En sak som jag minns att jag verkligen skrattade skitmycket åt var när Louise Nordahl skulle imitera videobloggare. Och hon imiterade mig bland annat. Och säger ju typ, Gud i himlen. Vadå? Varför älskar alla göteborgare handskalade räkor? Och jag satt i publiken och bara, för att det är gott. Varpå hon fortsätter med, nej jag skojar bara, det är gott. Och jag dog. Jag bara, fan, den här kvinnan vet alldeles för mycket om mig. Men Klara, vad var det mest överraskande med galan? Ni vet den här norska killen som blev viral på YouTube för ett tag sedan? Är det här en party? Den killen. Det är fan en konst att vara 10 år och se ut som att man är 55. Jag älskar honom. Han var där. Alltså, jag har fått se det här är partykillen. Jag dör. Okej Klara, vad var det sämsta med Guldtuben 2015? Det sämsta var nog efterfesten. Och missförstå mig rätt nu, vi kom dit, vi dansade. Jag hade så himla roligt och var så glad och så bara taggad på att röra på min kropp i olika riktningar. Men jag är 99,9% säker på att någon måste lagt någonting i min drink. För jag gick från att vara nykter och skitglad till att kräkas och inte minnas någonting alls av vad som hände. Jag orkar inte gå in på detaljer, men det är något av det läskigaste jag varit med om. Så ja, sensmoralen i den här storyn är väl att när ni går ut, var inte jävla idioter och ge fan i andra människors drinkar.
jag mår bra i alla fall, det är huvudsaken. Och Klara, vad var det bästa med Guldtuben 2015? Det är så jävla svårt att säga vad som var bäst för att jag älskade allt. Men om jag måste välja en grej så är det ögonblicket när William officiellt tackat för sig, säger att kvällen är över och ingen mindre än Hasse Kvinnabuske Andersson kliver på scen. Mello-Hasse, det var dans och håll igång. Upp på logen natten lång. Humor, det är skitkul. Splay, fan vad ni är bra. Kvinnabuske, alltså jag dör. Och det, kära vänner, var min totalt improviserade och lite halvsvajiga recension och summering av Guldtuben 2015. Alltså jag måste verkligen få tacka er igen för den här. Den är lika mycket eran som den är min. Det är bara det att jag är den enda som får röra vid den för att jag vill inte ha fingeravtryck på den och den står i mitt fönster. Okej? Bra deal. Tack snälla. I owe you everything. Det får vara det helt enkelt. Nu får jag stänga av och så får jag göra annat med mitt liv. Vi ses nästa måndag som vanligt. Hej då! Visa mig konkurrens. Inget av det hade varit möjligt utan Ubetong. Stegen ros. Inget av det hade varit möjligt utan italiensk aprikos. Inget av det hade varit möjligt utan mig. Utan mig. Mig.